Ska vi ta det sista nu då? Det står så här. Bestäm ekvationen för den rätta linjen som går igenom de här nu då. Vi kan börja med A. Vi kan använda K är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Sen använder vi den här. Y minus y sub 1. Någon kom. K multiplicerar med x minus x sub 1. Så om vi kallar den för x sub 1 och y sub 1 och den här x sub 2 y sub 2. Då skriver jag allt det här nu då. Så har vi y minus 2 är lika med k är ju den här. Så jag använder den. Så har jag 4 minus 2 genom negativ 3 minus 1. Multiplicerar med x, subtraherar med x sub 1, alltså 1. Så har jag y minus 2 är lika med, den här är 2 genom negativ 4 och sen x minus 1. Så har jag y minus 2 är lika med den en halv, negativ en halv, x minus 1. Så om vi tar y är lika med, minus 2 är lika med negativ en halv x, adderar med en halv och sen adderar vi båda led med 2. Så har vi y är lika med negativ en halv x eller 0,5x. Vill ni skriva på det sättet, det är också okej. Adderar med 2 och ett halv, det är 5, 2. Eller på det här sättet, negativ 0,5x, adderar med 2,5. Tar ju b. Så har vi 9 och negativ 1 och är parallell med linjen 3y minus 2x. Det betyder att mitt k här, k, är, om jag ska lösa ut y då, så adderar med 2x där, adderar med 2x. Så har jag 3y är lika med 2x. Dividerar jag med 3, dividerar med 3. Så har jag y är lika med 2 tredjedelar, x. Det vill säga det här är mitt k, alltså 2 tredjedelar. Så om man vet vad är k så kan vi använda den här. Y, så tar vi y sub 1 är lika med k multiplicerar med x minus x sub 1. Så y minus, vi har ju x sub 1 där, y sub 1, så har vi negativ 1 är lika med k som är 2 tredjedelar multiplicerar med x minus 9. Så har jag y plus 1 är lika med 2 tredjedelar x multiplicerar in och sen vi har subtraherar med 2 tredjedelar multiplicerar med 9. Så ni ser den här blir 3 där, så blir det 6 där. Så minus 1 minus 1. Så har jag. Jag fortsätter här nere. Bredvid istället. Så har jag y är lika med 2 tredjedelar x. Och sen vi har ju minus 6 minus 1 så blir det negativ 7. Den här blir 7. Hela den där. Och sen vi tar det nästa. Vi har ju k här igen är lika med en 2 minus negativ 5 kan vi göra det. Och sen vi kunde göra på det som vi gjorde med a, men jag vill prova det här nu igen. Y sub 2 minus y sub 1. Och sen vi har negativ 3 subtraherar med negativ 3. Så har vi 7 genom negativ 3 plus 3 och det är 7 genom 0. Så k är ej definierad. Det är alldeles för stor. Så om vi har y är lika med kx addera med m.
Så hva ej definierad? Så har vi en så här. Så. Så om jag skulle sätta in den i punkterna så har vi negativ 3, negativ 5. Så 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Den punkten. Och sen negativ 3, 1, 2. 1, 2, den punkten. Så den här linjen är vår linje egentligen. Och k är ej definierad så kan vi bara x är lika med negativ 3.